Vad ska jag köpa till min pappa som har köpt mig en sån och en bärna? Det blir som en skvätt. Gör om det. Rickard, ska du vara med? Ska du vara med, Rickard? Jo då, kom nu. Okej, ska jag köra? Man ska ha husvagn. Är du beredd, pappa?